Den kan inte vara ensam. Kul att se! Inte den är klar. Hjälpa dig eller? Jag smakar på nästan direkt. Ja, andra tredje klappen på nya dag. Mm. Fin. Vackert. Är du med? Han är redo. Han sticker rätt. Jajamän! Åh, oh, vackert. Gött. Jävla gött. Ha, vilken mysig kväll detta blev. Sammanlagt 3 landade öringar. En liten se kom också. Lite aktivitet till ytan. Lite då och då. Som märkte att fisk var ute och jaga. Någon fisk kom inte med på band. Men ja. Det blev en liten trevlig klippfilm detta ändå. Ses på nästa fiske.